Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i kvällens första lopp. Galopp invändigt för ett Let Us Pray. Körning om ledningen nummer 3, A Piece of Bliss F. Tar ledningen, här kommer 6, Smokey Herman till täten. Galopp 2, Cochise. Galopp i kön för 10, Rockin' Little Angel. Nummer 6, Smokey Herman i ledningen och favoriten 5, Ferry Boko på utsidan i rygg på ledaren. Diskvalificerade ekipage, nummer 1, Let Us Pray, Malin Asklund. Nummer 2, Conchise, Stefan Söderqvist. Vi går ur den första kurvan med 6, Smokey Herman i ledningen 5, Ferry Boko är då på väg att ta över när vi kommer och passerar halvvarvet på kilometertiden 17,5. Nu med 5, Ferry Boko och Björn Goop i ledningen. Tredje invändigt har 3, A Piece of Bliss F. Framåt först i andra spår, nummer 9, Exit River. Som diskvalificerad nummer 14, Keep on Shake, André Eklund. Fram i andra utvändigt 12, Kenson. Som fjärde S på innerspår nu ut i tredje utvändigt går 7, Valnäs Fabian. Galopp har varit för 12, Kenson. Tredje utvändigt i kön nu då för 11, Ladybug. Strax upp till 1000 meter, nummer 5, Ferry Boko i ledningen varvar på 18,2. Leder med diskvalificerad nummer 12, Kenson, Peter Ingves. Ut på slutrundan, 5, Ferry Boko leder 9, Exit River utvändigt i rygg på ledaren 6, Smokey Herman. Andra utvändigt för 7, Valnäs Fabian. Sedan tredje invändigt 3, A Piece of Bliss F. Som tre andra spår finns nummer 11, Ladybug. Fjärde invändigt har 8, Hachi. Fjärde utvändigt i kön har 13, Sandsjöns Reveny. Där bakom i andra spår 15, Make It Bore. De är ute på den sista bortre ledande 5, Ferry Boko. Passerar 1500 meter på 17,3. Leder med 9, Exit River utvändigt 6, Smokey Herman i rygg på ledaren. I andra utvändigt 7, Valnäs Fabian. Då provar nummer 15, Make It Bore, via tredje spår från kön ut. Först i tredje spår 7, Valnäs Fabian med som tvåa i tredje spår 11, Ladybug. Tredje till tredje spår 15, Make It Bore. Vi har dem i slutsvängen med nummer 5, Ferry Boko, favoriten i längdens ledning där framme. I rygg på ledaren 6, Smokey Herman, framåt först i andra spår nu 7, Valnäs Fabian vid upploppets början. Så det grepp för 5, Ferry Boko, som har mindre än 200 meter kvar. 6, Smokey Herman ner i rygg på ledaren för att utmana drygt 100 meter till linjen. 5, Ferry Boko, 6, Smokey Herman. Björn Goop kommer att inleda kvällen med 5, Ferry Boko. Resultat lopp 1. Här är segrade nummer 5, Ferry Boko och Björn Goop. Tvåa blev nummer 6, Smokey Herman, Thomas Urberg. Trea blev nummer 3, A Piece of Bliss F, Hanna Läderkorpi. Ordningsföljd 5-6-3. Segrande Ferry Boko är uppfödd av Annemanna AB och Björn Goop. Ägd av Tar Stable KB och Stall Goop AB.
tränad och körd av Björn Goop. Som vi hälsar, välkommen fram till vinnarcirkeln. Det är dags för kvällens första prisutdelningsceremoni och intervju. Varsågoda. Ferry Bucco, som är döpt, ja, var inte den här hästen som döptes en fredagkväll på en spårvagn med just Björn Ferry? Jo, det stämmer väldigt bra. Det är döpt efter Björn Ferry. Och det, Björnsberg var ju en liten spjuver på sin tid som kunde göra lite roliga saker. Den här hästen har slagord och verkar lite rolig av sig. Ja, men han har faktiskt inte slagorden hemma. Han har varit jättesnäll länge nu. Men vi satte på den idag nu när det var debut för säkerhets skull. För att han har varit lite busig i början, precis som Ferry själv. Mycket snack om stenar och sånt i banan. Fick du någon på dig? Nej, banan är jättefin. Det är några små stenar med i själva banmaterialet som måste krättas bort. Men det är inte, absolut inte mer än vad det är på någon annan bana. Utan det är ingen fara, tycker jag. Och hästen klarade debuten som ni hade önskat eller var något som stack ut? Ursäkta? Tyckte du hästen klarade sin debut för i Boko som ni har önskat eller var något som stack ut lite extra? Ja, det är en jättefin häst tycker jag. Jag tycker om honom mycket. Jag tycker han har varit fin hela tiden men han har behövt lite tid på sig. Men han klarade debuten på ett galant sätt. Han var lite hemlängtad i sista sväng som många debutanter har. Men han löste det jättebra och gick i mål på fint sätt. Jojos, mamman, var ju en grym häst. Vad finns det för likheter? Ja, bägge har ett väldigt vägvinnande steg tycker jag. Det driver otroligt bra för dem båda två. Det är väl där tycker jag det är lika. Och sen har de lite humör, precis som mamman hade. Mamman hade också lite speciellt humör och var liksom egensinnig men på ett väldigt bra sätt. Och det har den här med. Stort grattis. Tack. Björn Goop, han segrade flera med Ferry Bucco som döptes i samband med Olympiatravet 2013 då Björn Ferry var och Björn Goop träffades på kvällen. Och Björn Ferry var hästintresserad. Och då sa Björn, då döper vi den hästen till Ferry Bucco.